skjuten, och vi väntar in gröna lappan. Och där bär det med. Amazon kommer på er egen här uppledningen. Det är nu vart av honom nu. Det här är den största mötesatsen under gång. Ska vi se, håller ni där då? Nummer 64, Nors, heter han här, Ulf Norsli från Storkåkarna. Kolla vad det ligger ner fint där fram till höger upp. Jag vet att det är många folkhögskokare som är sugna på att handla det här. Oh, det finns den här Amazon-kommande entusiaster som älskar att göra det här. Där flyttar han ut för mycket och tappar sin ledning. Men sen går han tillbaka ner. Och nu startar han på nummer 4. Startar han på nummer 4. Oh, det är läskigt att han bråkar där. Där var den här Amazonen som satte på honom i röven. Åh, eller vad bara. Alla bilarna tog, nej, där har vi en Amazon som vi ska bära ut, ja.